Jag föreställer Cammy White från Street Fighter, en av hennes alternativa kostyms. Jag har blandat ihop en karaktär från Banner Saga och The Old Sith Empire. Jag är en Helgast från Killzone Shadowfall. Jag är en version av Ari, en geisha Ari, som är från ett spel. Jag är Spider-Man. Star Guardian Janna från League of Legends. Gillian Holtzman från Ghostbusters. En Java från Star Wars. Iron Man. Jag föreställer Widowmaker från Overwatch. Jag föreställer Cruel Tepes från Seraph of Den. Jag föreställer Prinsessan Mononoke i filmen Ghibli, eller företaget Ghibli. Vem jag föreställer? Jag föreställer Resistant Ray från Star Wars. Science Officer från Star Trek Original Series. Den kostade kanske 2000 spänn och jag gjorde den på ungefär en månad. Det var lite stress cosplay för jag hade den till World Cosplay Summit som var nu i somras. Jag har hållit på ungefär över 3 år, ska vi säga. Jag har inte gjort allting på en gång utan det har blivit lite pö om pö. Ungefär ett halvår. Det kostar väl 2 papp kanske. Själva yukatan här kommer från Japan, så den har jag faktiskt köpt. Medan peruken och öronen och det kostar inte speciellt mycket. Och det tog kanske några dagar att göra. Dräkten, den beställde jag. Jag har inte gjort någonting här alltså. Den kostade nog en hel del. Den här är faktiskt köpt. Så att jag har inte, men jag har jobbat mycket med sminket och peruken och sådär. Men måste jag bygga en stav till henne sen också som jag inte fick med mig på tåget tyvärr. Jag började i november, men det har väl varit aktivt byggande i månad kanske? Typ. Ungefär mellan 8-9 tusen ungefär. Några månader, var väldigt dyrt, det är mest återvunnet av material. Ungefär 2 månader sammanlagt. Den här har jag faktiskt inte gjort själv utan jag har beställt det mesta utom de här stövlarna. Så det tog kanske 3 sekunder liksom. Jag har gjort en ganska mycket hjälp av mamma fast jag har gjort ganska stor del själv också. Ja, det tog ungefär 100 timmar allt som allt. Så att jag har lagt ner grymt mycket tid. Jag har inte gjort den själv, jag har köpt den från eBay och den kostar typ 600 kronor och sånt. För jag ville ha någonting som var väldigt svalt och väldigt igenkännbart eftersom jag var i Japan. Så då ville jag ha någonting som kunde överleva 40 graders värme. Fan tuff med horn. Jag tycker spelet är asballt. För att jag gillar Japan och anime. Så att det blev en del av en geisha med horn. Jag gillar ödmjukhet, nördighet. Han är väldigt quirky och ödmjuk. Det är 2 gånger. För att det är en karaktär som jag spelar väldigt mycket i det spelet. För att jag tycker att hon är helt briljant. Hon är så här galet skruvad. Och så är det är hon som ligger bakom allt maskineri och hela den biten. Och sen är hon mest grejen att hon är knäpp. Den drar till sig mycket uppmärksamhet. Och jag har cosplayat som Batman tidigare år och jag tänkte prova något nytt. Något som är lite mer färgstark. Jag vet inte, det var enkelt att göra. Det är min första cosplay. Eftersom att jag tycker hon är så fin och sen är hon så liksom oberoende av någon annan. Alltså hon är så stark. Jag tycker verkligen om Ghibli och jag känner liksom att hon är liksom en stark karaktär som får framkalla mig. Varför jag valde karaktären? Ja, för att det är en fantastiskt stark karaktär som verkligen tilltalade mig. För jag är djupt inrotat Star Trek-fan. Jag tycker att hon är så badass och det kändes som ett perfekt val. Och det är verkligen, man känner sig som en så cool person när man är i den här dräkten. Man får ett helt nytt självförtroende.